Välkommen till världens härligaste bransch. Hej allihopa! Johan Jureskog här. Jag är ganska känd för just att vara väldigt köttifierad. Framför mig här idag så har jag tagit med mig någonting från Sverige. Någonting vi ska vara stolta över, och det är våran svenska mjölkko. Jag ska lära er att steka den här köttbiten på mitt sätt. Det finns många sätt, och precis som i Ratatouille, Gusteau, han säger att alla kan bli kockar och alla har sin egen stil och ingenting är rätt eller fel. Så det jag ska lära er idag är hur jag steker kött och hur man steker det medium rare. Det går lika bra att göra samma teknik på grillen. Vi graderar kött i marmorering, smakintensitet och mörhet. Jag skulle säga ras, ålder, kön påverkar jättemycket på en smakupplevelse och en konsistensupplevelse, men framförallt hur hårt djuret har arbetat och vad djuret har ätit. När de är så här tunna bitarna så vill jag gärna att de kommer direkt från kyla, och det säger ju lite emot vad resten av kockvärlden säger, men det blir mer motståndskraftigt i stekpannan eller på grillen innan det blir överstekt. Det är viktigt att torka av snittytan så man får bort saften, för annars så kokar det lätt av vattnet som ligger på snittytan i stekpannan. Jag använder bara salt innan jag steker eller grillar. Och då vill jag ha gärna finsalt eller kvarnsalt. Ganska rikligt. Lite mer än vad du tror. Är det så att din köttbit kanske som den här inte har speciellt mycket fett i sig, så behöver man lite fett. Och många använder ju olja och smör, men det man ska veta med smör är att det bränner över 150 grader. Det går inte att få den här riktiga karamelliseringen du vill komma åt. Sen är en annan grundfilosofi som jag står för, det är att man ska använda fettet från det djuret du ska tillaga. Så här har jag talg, och talg är ju helt naturligt. Det är alltså smält fett som kan komma från insidan av djuret eller putsen eller så vidare. Så smälter man ner det här, och det är faktiskt någonting man använde förr i tiden. Våga att trycka på ordentligt i stekpannan, höga temperaturer, och det gäller grillen också. Det här med att man kan bara flippa kött en gång. Nej, flippa hur många gånger som helst. Nu kan det ju vara intressant att se vad det är för temperatur. Det här är väldigt viktigt, speciellt när du liksom har bekostat en dyr köttbit. Så är det ju bättre att ta det säkra för det osäkra. Men mitten, just nu är den 20 grader. Se, nu börjar det komma upp riktigt fin karamell här. Börjar den sakta gå uppåt här. Så, nu flippar vi igen. Ser du hur fin den blir i talgen? Och det är den här karamelliseringen man verkligen vill åt. Det är det som är gott med kött. Så att man får riktigt fin yta. Det har vi skapat genom att torka av köttet innan. Och framförallt ha den här höga temperaturen samt talgen självklart. Nu tar jag den här. Så! Tänk dig hur varmt köttet är när det kommer direkt från stekpannan på utsidan. Men jag tog den ju bara i 35 grader innetemperatur, som är rätt tidigt. Men nu får den ligga och vila. Och det vill jag också säga, med kött, när det kommer direkt från stekpannan eller grillen och serverar direkt, då krampar köttet så här. Och det blir en seg upplevelse. Väntar du 5-10 minuter, då kommer liksom fibrerna lossa sig lite. På det här sättet som jag visar hur man steker medium rare, det är helt magiskt sätt att ta vara på kött. Men en del gillar reverse sear, som kommer från sous vide. Att man steker på den efter, som Gusteau säger, everybody can cook, och ingenting är rätt eller fel. Nu har vi köttet legat och vilat här några minuter. Och jag tog den ju vid 35 grader. Kolla vad som har hänt nu. Nu har den vilat upp till 50 grader innetemperatur. Det jag menar på att tar en köttbit när den är 50 från stekpannan, då kommer den gå över 65 när den har vilat eller när den ligger på tallriken. Nu kommer jag också ge den en extra liten kyss i stekpannan, som kommer inte påverka innetemperaturen jättemycket, men ge en ny stekyta. Lilla kyssen. Så, nu är vi redo att servera. På med peppar.
flingsalt för det här lilla extra krispet. Det är då man ska använda flingsalt. Flingsalt ska man aldrig använda annat än till garnering. Det gäller generellt allt när det gäller flingsalt. Perfekt medium rare enligt mig. Kan vi smaka på den här också? Ja, det tycker jag. Ser ni de olika konsistenserna? Att det är lite hårdare stekt här och så blir det mjukt, nästan lite rare i mitten och så blir det då mot stekytan igen. Det här gör att det exploderar i munnen av safter från köttet som fortfarande behålls i köttet. Mamma mia! Lycka till nu med köttet. Och kom ihåg en sak. När man är elev, då är ens ryggsäck tom. Det är upp till er att se till att den fylls. Så kom igen nu. Välkommen till världens härligaste brunch.